Ja, det där med förväntningar, det är ju, får ju folk, andra folk, de får vänta vad de vill. Det är svårt att avgöra. Vi har satt upp ett mål att gå till slutspel, så att det är våran målsättning. För mig spelar det ingen roll vart man hamnar i tabellen, bara man går till slutspel, så att säga. Slutspel kan ju vad som helst hända. Så att tar vi oss till slutspel så har vi gjort det bra. Hur ska ni uppnå den målsättningen? Nej, men vi har väl pratat om att vi ska börja om här nu i TPS, att skapa en ny typ av anda i föreningen. Och det startar från ledningen hela vägen ner till laget, så att säga. Så att det blir en som en familj. Och det är den känslan vi vill skapa. Och när vi har skapat den känslan inom laget och inom föreningen, så tror jag det kommer smitta av sig på isen också. Och då kommer vi spela bra hockey. Och det är väl det som är målsättningen, att vi på den vägen försöker vi gå. Och då kommer resultatet också komma. Vi ligger förhoppningsvis topp 6 och avancerar långt i slutspelet. Och vi ligger där därför att vi har ett rutinerat lag som är har ett TPS-hjärta och bryr sig om föreningen och staden och vill lyfta TPS tillbaka till det här toppen av tabellen. Högre upp i alla fall än vad de senaste 5-10 åren. Det är absolut vår målsättning. Sen vill vi helst gå till slutspel. Det är målsättningen vi har snackat inom laget. Sen längre än det behöver man inte tänka om det går bra eller sämre i slutspelet. Men kan vi nå slutspelet, så det var ju väldigt, väldigt mycket framåt och ett bra stort steg att ta. Varför tror du att ni kommer att nå slutspelet i år? Ja, framförallt att vi har gruppen som bryr sig om TPS, som vill spela för laget och vill utveckla spelet varje dag, varje träning. Och det, tränarna kräver tillräckligt mycket, så det är den det andra orsaket varför. De har bra koll på vad vi gör och de kräver mycket. Och jag tycker det är det enda sättet att hitta tillbaka till bättre positioner.